Jaha, då har vi kommit till Nice. Och det positiva det är att vi har en helt egen lägenhet själva. Det negativa är att vi vet inte vart vi är. Vi kom till vårt vandrarhem och där satt en svensk. Och sen sa han bara så här: följ med så ska ni få se er lägenhet. Och vi följde med. Och nu är vi där. Nu är vi där. Vi har i alla fall konstaterat att vi är fortfarande i Nice enligt de vägskyltar man ser här utanför. Fortfarande lite dagsljus också. Vi gör en liten rundvandring här kanske. En liten kokvrå. En säng. Tytlea. Vi bor alltså i rum 4 i någon slags lägenhet med många rum.